Ja, frågan tränger sig på efter en närmast nattsvart vecka. Så här har det sett ut. I måndags beslöt regeringen att fördubbla insättningsgarantin. Har du upp till 500 000 kronor på ett bankkonto så garanteras det nu av staten. Ett försök att lugna spararna. Stockholmsbörsen dök neråt. I tisdag samlades EUs finansministrar och försökte lugna oroliga europeer. Vi kommer inte tillåta att någon bank går omkull, var beskedet. Men börsen fortsatte falla. Dagen efter ökade aktiviteten. Storbritannien lanserade ett räddningspaket på hundratals miljarder och vissa banker togs delvis över av staten. I Sverige varslade Volvo nästan 4 000 personer om uppsägning. Och alla tunga riksbanker i Europa